välkomna. Jag heter Emelie Jonsson, jobbar som hundfysioterapeut och driver min egna verksamhet Hundhälsan i Piteå sedan 2017. Och jag jobbar med friskvård och rehabilitering av hundar. Hur ser en vanlig arbetsdag ut? Det beror helt på liksom från dag till dag, lite vad man har för bokade kunder. Men oftast så har jag både friskvårdskontroller, lite återbesök med massage och laser och sådär. Och nu även då har jag simkunder som kommer och simmar. Så det kan vara allting ifrån att det kommer en sjuk kund som har haft en skada och kanske är remitterad från någon veterinär eller liknande. Där vi liksom ska massera, lasera, kanske simma beroende på vad veterinären rekommenderar. Eller så kommer det friska hundar som bara känner att på sömmatte känner att de vill ha en genomgång och kolla lite om det kan finnas något problem och någon del att stärka till exempel, om de har lite svårt med sin sport och har lite svagheter och sådär, bara få lite tips och råd på hur de ska göra. Ja, tjejen, jätteduktig. Hon jobbar ju helt nu utan belastning i sina leder. Det är det första. Och sen är det fantastiskt bra fys- och konditionsträning. Så för till exempel skadade hundar som inte vill belasta sina leder av olika anledningar, till exempel artroser eller grejer, då är det superbra att få full rörelsefrihet i kroppen utan att det ligger någon belastning på de lederna som faktiskt gör ont. Och för Akira då, i det här läget som inte har någon sån skada, för henne är det målet att hon ska bli fystränad, få bättre kondition och bättre styrka. Hos mig är det faktiskt vanligast med tävlingshundar. Faktiskt hundar som liksom tränar och tävlar hårt i sin sport, och då kan det vara allt från agility till bruks till drag och men det är som det vanligaste klientelet som söker sig hit själv. Och sen är det hundar från veterinärer eller sjukgymnaster, då är det oftast skadade hundar, och då kan det vara allt från liksom unga valpar till det att de blir äldre och kanske har fått lite artrosproblem eller sådana kroniska inflammationer. Alla skador som sitter liksom i ryggmärgen är svåra. Det är både svårbedömt hur man ska hantera det. Det är svårbedömt hur man ska behandla det på bästa sätt. Det kan vara svårbedömt baserat på den individen. Att det är svårt att liksom fastställa vad är bäst för just den här hunden. Men där har jag ett väldigt bra samarbete med sjukgymnastistan som har så himla lång erfarenhet. Så när det är sådana svåra cases så jag känner att det här, jag vill inte ta i det här för att det blir för svårt, och tar jag gärna in hjälp och hellre då skickar dem till någon som känner sig mer, har bättre erfarenhet på just det området, så vi alla liksom kan hjälpas åt på det vi är bäst på. Och samma visa där är det ju alltid, en veterinär ska ju bedöma, en veterinär ska kolla, och det krävs ju liksom kanske en röntgen och CT och lite sånt där för att verkligen fastställa exakt var sitter det, är det ett diskbrott, är det en ryggmärgsinfarkt, är det att det klämmer någonstans, eller ja, lite sådär. Men det tycker jag är svårast, för det är svårast att ta på. Jag bara står här. Slaggprodukter och mjuka upp muskler och sådär. Funkar svinbra också som uppvärmning faktiskt om man vill innan de simmar. Och i övrigt så kommer de allra flesta hundarna hit och vibbar bara typ för muskelavslappning och få spänningar och släppa och sånt där.
Hur de haft det kan man heja. Nej, men jag tycker att hon var ganska bra. Hon är alltid pedigenus. Mm, exakt. Men hon som vanligt är lite spänd i basilån. Ja. Vad tycker du är allra mest givande med det här yrket för din egen del? Ja, det är att när man får se hundar må bättre efter behandlingen liksom. När hundar kommer hit och är stela och styva och har problem att gå eller problem att röra sig. Och så går de härifrån antingen direkt efter första behandlingen eller efter flera behandlingar och man verkligen ser att man har förbättrat deras livskvalitet. Att de mår verkligen bättre i sitt vardagsliv. Det är det absolut mest givande.